years, men have been trying to define love. God morgon. Tack
dags för lite Buster Bruce. Dags att fortsätta med lite Retro Game Gauntlet. Tjena! Tjena, Bella! Tjena! Vi tog oss ju förbi ett spel förra gången. Vi tog oss förbi Airsonk. Det fantastiskt fina shoot-em-upet på PC Engine. Vi klarade det till slut. Och nu står vi framför det sista PC Engine-spelet i alla fall. Buster Bruce, även kallat Pang. Det gamla arkadspelet. Vi började försöka lite grann på det igår. Det var inte jättelätt, men det känns inte som att det är omöjligt heller. Jag tror inte att det är omöjligt att klara. Man kan ju få lite extra liv och grejer. Så jag tror att vi kan prova. Precis, man får lite extra motivation när det är liksom sista spelet också. Nu har vi just nu ingen räknare på PC Engine, utan det är just nu sista spelet. Så, ja, vi ska försöka. Vi gjorde ju vissa framsteg igår. Eller, ja, igår. Så vi får se hur svårt det blir att vara på de sista banorna. Vi startar upp det och kollar. Ja, just det, volymen. Det var det här spelet som hade en jättefruktansvärd buggad musik om man hängde för länge i startmenyn. Ska se, vi resetar. Så. Här. Och det här är alltså ett CD-ROM-spel. Det här är ett CD-spel. Av Hudson. Så. Jag antar. Jag antar att man kan hoppa hela vägen hit. Jag tror inte att vi måste klara de här. Här framför liksom. Vi får se. Hoppa in och kolla hur hög musiken är bara. Ja, vi ska höja lite. Okej, det här är lite uppvärmning bara. Då kör vi igen. Kändes dumt att tappa liv i början direkt där. Så. De där första rytmerna i början. Där väntar man ju bara på att DuckTales-låten ska dra igång. Det är exakt samma rytmen där i början. Jag ser om vi kan vara med här direkt. Det gick.
Jag tror att DuckTales håller den idag faktiskt. Det är en riktigt fin jäkla serie. Mycket skräp. Den där liksom, varför tog den? Nej, det är nästan så att jag resetar igen. Vi resetar igen. Även om vi liksom får börja om. Det är för många onödiga deaths. Så ska jag höja volymen lite för mig här. Sätt. Jag måste liksom komma igång riktigt på allvar. Jag tror att det var tre banor på varje. Vi kan ju kolla snabbt kanske. För en liten sökning eller? Det kan vara svårt att söka fram kanske. Ja, skitsamma. Det är säkert tre banor. Tjena, jag är slaktan. Ah! Nej, vi kör om igen. Kör om igen. Tjena Speedmaus. Jajamän, vi fick Buster Bruce, eller även kallat Pang. Vi ska se om vi kan lyckas ta oss framåt i detta. Än så länge känns det väldigt svårt. Väntar vi på honom. Ja men, okej, vi kör vidare ändå. Så vi kan ju inte alltid tappa ett liv på den här. Va? Okej, vi gick den åt fel håll. Det var nära. Jaha, vi måste ju. Pete.
Det var nära. Inte mycket utrymme att komma undan där. Så. Framsteg. Inte jättelätt det här. Jag har inte riktigt koll på när vi får extra liv och så. Klant. Jag hade ju det där. Sprang jag rakt in i fienden. Men, jag kan ju inte springa in i fienden sådär. Det håller inte. Okej, vad händer här?
Kom se, kom hit. Nära. Egypten. Den var ute efter mig. Det är väl OBS som är den största. Det finns väl lite varianter utav den kanske, men... Det finns ju X-Split, det är väl ett stort också. X-Split. Fast den kostar väl, tror jag. Det är någon liten summa. Man får ha något abonnemang på den antagligen. Fast OBS funkar ju ändå hyfsat bra. Vi måste upp här. Ska... Ja. Jag vill inte släppa förbi för många här. Bra. Pang är kul, men precis, det är en bra fråga där. Går det att klara av? Hit har vi aldrig tagit oss. Jag tror man börjar med 3 liv, eller är det 4 kanske, och man har 2 credits, och man kan få extra liv när man får ett visst antal poäng, tror jag. Och jag tror att det är 3 banor på varje värld, och det är 8 världar eller någonting som vi måste ta oss, eller som vi ser, som inte är upplåsta på kartan. Så det kanske är möjligt. Nej, vi tar inte den. Den är bra, men... Okej, då vi tar den. Upp, upp! Där kunde jag inte ta mig någonstans.
Härlig. Bra. Alltså nu är det bara 4 barn kvar där ju. Sen är det säkert något svettigt efter det också, det vet vi inte. Så. Smidigt. Aha. Men jag kan inte tappa ett liv på en halv sekund. Tydligen kan jag det. Men kul, man tar sig fram hit och så försvinner en credit på en halv minut liksom. Men det kostade mycket. Det kostade alldeles för mycket där. Okej, vad ska man göra här? Vi måste ner i mitten, va? Det känns farligt där, men... Men alltså... Hur ska man hinna? Ja, ska banorna vara så här så kommer vi inte klara detta. Hur ska man hinna ner där? Med den kanske? Ja, så är det. Okej, där har vi tricket. Okej, då är jag med, då är jag med. Den här skojaren då. Man är ganska beroende av items där då. Okej, men då finns det en väg. Då finns det en väg där i alla fall. Is. Det är isfysik på den här banan. Varför inte? Tjena, det är Tor Falkman. Svettig isfysik. Mm.
nära. Kan vi få träffa något? Tack. Nästan framme. Det här är inte omöjligt. Det är bara svårt. Antarktis. Fiender. Game over. Här ska det bli äventyr. Väntar man ju på, ska dra igång där. Kör vi igen. Det var inte långt kvar där. Om vi gör lite bättre här i början så... tar vi med oss fler liv fram dit. Men jag kan inte skjuta. Varför? Jaha. Nej, vart ska jag? Jag ska hit bort. Thank you.
Nice. Hyfsat stabilt. Ah! Äckliga studsar. Next. Fin rensning där. Jag hinner inte hålla på. Vänta på den här. Så. Svettigt. Stabilt. Stabilt. Ja, okej. Okay. Men spring inte in i dem. Spring inte in i finarna. Det är inte bra. Det är ingen bra idé.
Spring inte in i fienderna. Vi behöver en annan taktik. Jag har ju provat det ett par gånger. Det funkar inte att springa in i fiender. Snabbt. Hade jag tagit klockan där så. Ah, vi tappar för mycket liv här. Det här håller inte. Två stycken igen. Två stycken igen. Ja, vi får ändå upp farten tycker jag. Ah, klockan. Thank you.
Nice. Nej, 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 nej. Ja, okej, det är bättre här nu i alla fall. Vi gör framsteg. Vilken är pausknappen? Den, så. Kan den stora gröna komma över hit nu? Isfysik, ja. Jag glömde. Next. Stabilt. Ja, bra. Jag har tappat en credit, men vi tog oss fram hit på ett mycket smidigare sätt nu, kändes det som. Nu ska vi se. Den här banan låg vi på, tror jag. Okej, man får inte fastna där inne alltså. Sista jäkla skiten.
Det var den krabban som förstörde allt. Surt. Då blir man träffad av krabban så kan man inte skjuta på ett tag. Det var den som bara... den utplånade min timing där. Så, och sen tar vi. Dem, och sen tar vi. Den kanske. Vakna, vakna. Så, och så pausar vi och så tänker vi. Mitten nu va? Tiden där. Ah, klant, så vrider den sig i luften. Aha. Hur ska jag dodga den då? Kul. Det var ingen studs på den ju. Hey, we didn't think you would make it here. You are really great. Det går att ta sig fram hit. Det går att ta sig fram hit alltså. Vi kan ta oss fram hit igen. Och tappa färre liv på vägen tror jag. Det passar när med påskön, det är det verkligen. Ah, okej, okay. Inträngda.
Ah. Kom se. Vad gör de här då? Sitter han och tar sig en drink. Bara ta tankepauser här. Nej, vi kan inte gå någonstans där. Det är inte mycket utrymme man har här. Inte mycket utrymme. Allvarligt talat. Jag hittar ingen väg att börja på här ens. Ja, något sätt finns det säkert där. Kör vi igen. Känns möjligt. Trolla mig inte nu. Fasen. Jag har ingenstans att ta vägen mot den gröna från höger där.
Den var sugen på att träffa mig där. Ah, så fastnar de. Slösar ju bort hela skiten. Nej! Okej, nu kommer den komma ner bara för det. Nej. Next. Kaos. Fina jäkla studs de får ibland. Nähe, det där var fruktansvärt onödigt. Tjena dig, Opki. Ja, vi blir bättre och bättre på spelet, det blir det. Jag kan säga så här att det vapnet som jag tyckte var sämst när vi spelade igår, det är faktiskt ett av de bättre vapnen. Kroken. Eller vad man ska säga. Gripkroken, eller ja. Den är jäkligt bra. Den som man skjuter och så sätter den sig fast och hänger kvar ett tag. Om man använder den taktiskt, för att den kan rädda oss i väldigt smala korridorer. Då fäller man ut den och så håller den sig där. Det är nästan omöjligt att träffa med de här snabba kedjorna när man är i väldigt smala korridorer.
Den dubbla är ganska fin också, för då kan man slänga ut två stycken och ha större chans att träffa. Men uggla. Kör vi nästa. Onödigt att tappa ett liv där. Onödigt, onödigt, onödigt. Oj då. Skicka in den här under då. Jag klarar det. Det är för många. Det är för många. Alltså. Jag vill inte tappa en kredit här. Inte tappa en kredit där. Nej, skitvapnet. Fel tillfälle. Gick ändå. Gick ändå. Ah, isfysiken hinner jag glömma bort att den är där. Det är den som plockar ett liv varje gång här. Thank you.
kom det en där uppifrån? Alltså, jag dör på så många onödiga sätt nu. Så många onödiga sätt. Hyfsat stabilt. Nej. Vad är det för problem med den här banan? Den är inte svår. Varför är det problem med denna? Det är två stora röda bollar bara. Vad är problemet? Problemet är att de börjar studsa jäkligt snabbt. Är det det som lurar mig? Inte springa in i fiender, inte springa in i fiender. Skjut! Det finns ingenstans att ta vägen. Sen. Ta vägen ju. Nu kör vi om från början igen. Inte nöjd med den omgången. Inte nöjd. Det där var inte framsteg. Där gick vi bakåt ett steg.
Alltså, ju längre tid vi håller på vänstersidan så kommer den där gröna på högersidan att komma in under snart. Så vi tar bort den. Ja, den kom den. Bara för att vi sa det. Nu kommer den åt vänster och mosar oss. Satt det där ändå. Okej. Okay. Ska det, men... Ja, den kommer ju trolla mig på något sätt här nu så att vi dör. Kommer den från ingenstans där och bara mosar oss. Surt. Men allvarligt talat, hur ska jag göra här då? Här är en lucka. Mm.
stabilt. Nej! Nej! Hyfsat stabilt. Mycket stabilt. Man får vara lite aggressiv på några banor också. Men klant. Sista jäkla... Men okej, det är såna grejer jag dör på nu. Det där kan vi arbeta bort. Det där kan vi träna bort. Jag vet ju vad jag gör för fel, så att... Då har vi den här först då. Nej. Grabbar från ingenstans. Okej. Men det där. Okej. Det gömmer sig två stycken igen på den här banan. Det är det som kostar mig liv. Jag måste vara med på det. Vi kan inte lita på att det bara är en. Där var det två till exempel. Nej! Så nästa gång när vi kommer hit så kommer vi inte göra det misstaget. Nästa gång vet vi att det gömmer sig två stycken igen.
Jag var tvungen att bli lite aggressiv där. Den släppte inte in mig. Ingenting. Den gav mig ingenting. Nu passar det att hoppa över där, ja. Nu passar det. Trollbana. Förbi i alla fall. Isfysiken höll jag på att glömma. Jag får inte gå i den fällan. Jag tappar inget liv nu, men jag sprang utan att tänka. Det är isfysik på den här banan. Jag måste tänka på det. Stabilt. Trollbanan. Här, vad händer här? Den här banan är ett problem. Ett stort problem. Kanske ska få ner dem så då, så att inte inga stora, alltså inga jättestora får finnas. Jag ser ingen jättebra taktik på den här. Jag ser ingen jättebra taktik på den här banan. Thank you.
Nu använder vi pausknappen. Okej, så taktiken på denna banan är att pausa. Spamma med pausknappen helt enkelt. Så man hittar utrymme att tänka på. Här. Klant. Men troll. Vilka trollstuts. Men träffa, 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 träffa. Okej. Okej. Osynliga grejer. Om du ska tänka. Mm.
Nej. Det är osynliga väggar där. Osynliga väggar. Skulle behöva få en sån här osårbarhet. Nej! Alltså jag måste få en sån här... Eller sköld, inte osårbarhet men sköld. Måste få en sån här jäkla sköld. Tappar den direkt. Alltså... Äckliga jäkla studsarna. Kör igen. Okej, vi har lärt oss. Vi måste ta dynamiten på den här banan. Vi måste ta dynamiten där för att hinna. Jag undvek att ta dynamit, den första dynamiten. Sen märkte jag att tiden håller på att ticka iväg. Jag måste ta en dynamit för att få bort lite skit här. Surt. Surt. Hade vi haft 5 sekunder till alltså. Reset. Thank you.
Jag kunde alltså inte skjuta där för att fienden hade träffat mig. Kör vi om. Ingen idé att tappa liv där. Next. Onödigt. Så fruktansvärt onödigt. En jäkla fart du var på den. Mm.
Jaha. Trolleri. De försökte trolla mig där. De försökte. Så nära. Hur svårt ska det vara? Svårt att göra något åt den, tyvärr. Nej, det är inga checkpoints i spelet, utan du har 2 credits. Sen är det game over. Eller, ja. Vad är det, 5 liv på första crediten, 2 liv på de andra 2 sista creditarna. Sen är det game over och börjar om från början. Thank you.
Pang har jag faktiskt kört på någon gammal arkad för väldigt lång tid sedan. Pang har jag spelat på arkad någon gång i tiden. Träffa. Hallå, hur svårt är det att träffa den? Jag hinner inte. För mycket skit. För mycket skit på skärmen. Nej. Ja, nu ryker liven här tyvärr. Kostade alldeles för många liv det där. Vore ju trevligt att kunna skjuta också. Stabil bana. Ja, de börjar med att trolla mig direkt. Kul. Sluta trolla mig. Ah!
går åt för många liv här. Det går åt alldeles för många liv. De röda snurrorna vet jag inte vad det är för någonting faktiskt. Okej. Okay. Trolleri. Ja, nu bara kör vi. Trolleri igen. Två stycken igen. Ja, det blir omkörning igen från början. Kör om igen från början. Ah, det är ingen idé. Jag har tappat för mycket där redan. Men sluta trolla mig nu, inte... Jag försökte ta konstiga vägar här. Det där var mindre stabilt. Så dåligt. Så dåligt. Så dåligt. Ja. Frustration.
Alltså de här äckelstudsarna som de gör ibland. Rakt ner, full fart. Noll tid att hinna reagera. Alltså, bestäm er vart ni ska. Så, nej. Så. Nej, det är en till. Nej, jo. På något magiskt sätt. Tog vi oss runt. Fel. Ja, jo, just det. Rätt. Fruktansvärt dålig tajmad. Stabilt.
Så. Next. Ja, den där grejen är ett extra liv alltså. Alla klockorna ramlade ner på andra sidan. Hade jag fått den så hade vi varit med. Träffa någonting. En sak, så. Ah, klockan! Fasen! Vi har sån jäkla otur med klockorna här. Sån otur med klockorna. Jag hade kunnat ta sig igenom den här utan att tappa ett enda liv. Det går ändå framåt, fanskap. Jag tror vi är nära på att knäcka spelet snart. Eller så är spelet nära på att knäcka oss. Det är 50% chans åt något håll. Ge mig något att jobba med, så. Det här går ju inte, tyvärr. Det finns ingen öppning. Finns ingen öppning, fanns ingenting jag kunde göra där. Omöjligt. Omöjligt. Tjena, den muppen. Isfysiken krossade mig igen. Jag får inte gå på den fällan varje gång. Det håller inte. Man halkar på isblocken här. Varje gång. Jag slösar ett liv här varje gång. We'll be right back.
Next. Ja, stabilt. Tråkbanan. Den här är riktigt svullen, den här banan. Den här är riktigt jäkla äcklig. Träffa. Nice. Okej. Pausknapp. Okej, nu ska vi se. Thank you.
Så. Jag använder pausknappen till vår hjälp där. Det är likadant här. Oh, det livet hade varit fint. Jag hade det. Så, nu ska vi tänka. Vi ska upp hit. Mhm. Ja, men trolleri. Det finns ju ingen öppning här. Det finns ingen öppning att komma in i matchen. Det finns ingen öppning att komma in i matchen här. Det är tur på den här banan ju. Men släpp in mig. Släpp in mig i matchen. Krabbjäkel. Nu då. Yes! Vi tog oss till påskön. Enjoy the sunset of the Southern Pacific. Ah, det där var svettigt. Thank you for playing. Tack så mycket för att ni kastade massa bollar mot mig. Ebi banana. Ebi Banana Bambu planerade detta. Ebi Banana Bambu. Sista banan var svettig. Ja, den här var riktigt fin, den här kreditskärmen. Det är nästan. Den känns lite grann som lite i stil med den som vi har på innan, den som vi rullar innan gauntleten drar igång.
när de spelar volleyboll på stranden. Det är ett jäkligt bra spel detta, men det är lite svårt. Ja, precis, man kan ju spela två också, det måste vara riktigt kul. Det här ska bli mycket intressant, för nu kan det hända mycket grejer. Frågan är hur vi ska... Ja, vi får se hur vi löser det. Då har vi klarat av PC Engine. Vi har klarat av PC Engine. Och drog han iväg. End. Grymt. Då gör vi så här. Då ska vi titta. Bara förbereda. Vi har klarat av ett spel. Klarat av ett spel. Vi har klarat av en plattform. Så vi sätter ett B på PC Engine. Vi börjar i den änden. Paste. Så, B. Nu har vi öppnat vägen fram hit. Vi har sedan tidigare låst upp MSX också. Fundera på hur vi ska göra här. Vi har valmöjligheten att köra Snatcher också. Den är upplåst. Den kommer att ligga och vänta på oss här. Dessutom har vi ett till svamphus. Den ska vi inte gå in igen. Den sparar vi lite. Just nu står alltså Dreamcast framför oss. Med en plus ett räknare. Men eftersom vi klarade ett spel så kommer vi att köra en raffle nu. Så den som vill vara med på en raffle kan skriva utropstecken raffle. Kolla så att ni får ett svar från Shoffbot. Får ni inte ett svar så vänta några sekunder och skriv igen. Raffle-vinnaren kan, eftersom vi klarade ett spel nu, så kan raffle-vinnaren välja att byta plats på två plattformar på kartan. Till exempel byta plats på Dreamcast och Game Boy Color. Man kan inte byta plats på en som är framför oss med en som är bakom oss. Man kan byta plats på två stycken som är bakom oss om man vill justera ordningen där. Eller så kan raffle-vinnaren flytta plus ett, alltså plus ett spel, från en kö och placera på en annan. Till exempel flytta ett från Sega Saturn till DOS om man nu skulle vilja det. Så det är steget. Steg två är att raffle-vinnaren sen kommer att få välja spel. Vi kommer att köra en slumpgenerator som visar fem spel. Och raffle-vinnaren väljer ett av de fem spelen. Ja, riktigt fint att klara av en plattform. Men vi har ju sett tidigare, bara för att vi klarar av en plattform så innebär det inte att den är ute ur leken. Vi tog oss förbi PlayStation, tror jag det var. Och sen tog vi ett straff. Vi misslyckades med så många spel på Super Famicom, tror jag det var. Så att vi hoppade tillbaka till PlayStation igen. Plus att varje plattform kan dyka upp som en bonusplattform i varje svamphus. Varje svamphus eller varje sån här bonusbana mellan banorna. Så även sådana plattformar vi har klarat av kan dyka upp i de här svamphusen. För svamphusen fungerar ju så att om jag går in i ett svamphus så kör vi en raffle
och raffle-vinnaren väljer en av de 21 plattformarna. Och sen slumpar vi fram fem spel och jag väljer ett av spelen. Och det spelet måste vi inte klara, om vi, det blir liksom som en bonus. Men det är bara för att vi ska kunna få lite extra spel. Okej, nu tror jag det börjar närma sig lite här. Vi hoppar in på raffle-vyn här. Nu ska vi se, nu borde display capture vara med. Nej du, den är inte med. Den var med, jag testade den specifikt i början av streamen. Det är någonting under streamen som gör att display capturen slutar att fungera då. Jag ska bara... Nej. Vad är det som gör att den slutar funka? Jag hoppar över hit igen. Tillbaka hit. Men då gör vi nog så här. Jag startar om OBS snabbt då. Det borde inte påverka Shoffbot. Startar om OBS. Tillbaka om 5 sekunder.